sista i det här avsnittet. Bilden visar linjen 2i plus ax minus b lika med 0 med sen a och b. Jätteviktigt om vi kan leta efter de punkterna först. Vad är det? 5. Och det här är ju 10, 20, 30, 40. Så 0 och 40. Och den här är ju, där är 10 och sen är vi 3, 5. Okej. Så vet vi redan att k-värde på den är, k-värde på linjen är, vi har ju 40 minus 10 genom 0 minus 5. Så har vi 30 minus 5. Dividerar vi negativ 5 så har vi negativ 6 k-värde. Och m är 40. Det betyder y är lika med negativ 6x är därmed 40. Okej. Nu ska vi titta på den här nu då. Den här linjen. Exakt samma linje. Men nu ska vi titta så att det blir kx plus m också. Så har vi 2y. Det är därmed ax minus b är lika med 0. Om vi sätter i båda led med ax och sen adderar med b. Så är det med ax, adderar med b. Den där är 0, den där är 0. Så har vi 2y är lika med negativ ax. Adderar med b. Dividerar vi alla med 2. Så har vi y är lika med negativ a genom 2x. Addera med b genom 2. Okej? Och då vet vi att negativ a genom 2 är lika med k. Så har vi a genom 2 negativ är lika med negativ 6. Därför är vårt k är negativ 6. Så det måste multiplicera med 2, båda led. Så har vi negativ a är lika med negativ 12. Så a måste vara positiv 12. Okej, dividera med, eller multiplicera båda led med negativ. Den andra, vi har ju b genom 2 är lika med m, det är vårt m. Så b genom 2 är lika med 40. Så b måste vara